par stövlar kostade 620 kronor år 2005. Vad kostade de år 2000? Så då ska vi se här. Då är det till året. Delat med från år. Och så tar vi det här priset. 620 kronor. Och så sen till år. Då ska vi se här då. Ett par stövlar kostade 620 kronor år 2005. Vad kostade de år 2000? Så 2000, det är vårt tillår. Jag tittar på indexet 82. Och jag ska gå från 2005. Och där är alltså från året. Det är 100. Och så sen så räknar det här på räknedosan gånger 82 delat med 100. Och då får jag det här till ungefär 508 kronor. Så svar. Det kostade 508 kronor år 2000.